Välkomna till Think and Drink, kanalen med onödigt vetande om drinkar. Så ett avsnitt om Bees Knees då, som är en skakad gindrink. Det är väl i princip en gin sour vi har att göra med här. Drinkens ursprung, ja. Under en lång tid trodde man att den hade sitt ursprung i USA från förbudstiden. Och med ett sånt här namn kan man ju ursäkta att man misstänker det. För vid drinkens födelse var amerikanska Bees Knees ett idiomatiskt uttryck för något väldigt trevligt och mycket njutbart. Och det har väl den betydelsen fortsatt idag, tror jag. Fast i slutet på 1700-talet betyder det något litet och obetydligt. På samma sätt skulle vi ställa på en drink som heter Hunky Dory, som ju nästan betyder samma sak, skulle vi gissa att drinken var engelsk. Tack vare vår hjälte David Bowie. It's a god-awful small affair. Trots att uttrycket är amerikanskt ursprung. Jag har en svag aning om att det redan finns en drink som är döpt till Hunky Dory. Annars vore det ett utmärkt namn på mitt försök på en egen Bees Knees. Ja, jag har väl redan på sätt och vis avslöjat att Bees Knees inte uppstod i Amerika. Nej, vi behöver ta oss över Atlanten för att hitta ursprungslandet. Drinken är nämligen fransk. Det är alla överens om. Dock tävlar två personer om att stå som upphovsmakare. Eller jag ska väl säga att de tävlade. För idag erkänner de flesta att äran tillfaller Frank Mayer, som var chefsbartender på Hotel Ritz i Paris. Och vi hade kunnat nöja oss med det. Men den andra personen är så historiskt intressant att även om hennes, varför det är hon, bidrag till drinken är mer av ett anekdotiskt slag idag, så är det värt att ta upp. Det är amerikanskan Margaret Molly Brown som är orsaken till varför många länge trodde att drinken kom från USA. Hon omnämns nämligen i en amerikansk tidningsartikel från 1929 där det står att hon var uppfinnaren av drinken och då i Paris. Men 1929 är också det året boken Cocktail de Paris tillskriver Frank Mayer drinken. Och i Franks egna cocktailbok från 1936 återger han receptet som sitt eget. Så Paris 1929 och Hotel Ritz spikar vi. Molly förresten, det var först efter hennes död som man kallade henne det. Margaret var hennes namn under hennes livstid. Och det är väl det här som gör henne intressant i sammanhanget. Klockan 00.55 den 15 april 1912 klev nämligen Molly ner i Titanics livbåt nummer 6 och räddades av skeppet Carpathia. I was right! You and my son are just about the same size. Någon passiv passagerare var hon inte. Hon tog befäl över livbåten och försökte förmå männen ombord att vända för att hämta upp fler utan att lyckas. Men krävde att, och lyckades, tillåta kvinnor att ro livbåten. Det höll dem varma under de 4 timmar det tog att bli upplockade av Carpathia. Väl räddad hjälpte hon till med räddningsarbetet på båten och samlade ihop $10,000 till en fond för andra- och tredje klass överlevare redan innan de var i hamn. Under resten av sitt liv använde hon sedan sin hjältestatus för att kämpa för kvinnors rättigheter, arbetsrätt och barns rätt till utbildning. Molly var nu inte hennes hela smeknamn utan det var The Unsinkable Molly Brown. Och Kathy Bates är inte den enda som har spelat Molly. Det finns otaliga tolkningar av Molly både på scen och på film och något så osannolikt som en musical. Där Princess Leias mamma Debbie Reynolds spelar Molly. Franz Mayer var också en person som sticker ut. Född österrikisk jude jobbade han på Ritz under tyskarnas ockupation av Frankrike under andra världskriget. Ritz var då en mötesplats för högt uppsatta nazister på grund av att Hermann Göring lagt på slag på den finaste sviten på hotellet.
Allt medan Frank jobbade åt motståndsrörelsen. Hans öde efter kriget är okänt, han försvinner spårlöst. Några påstår att han dog 1947, men det är inte bekräftat. Egentligen förtjänar han ett helt eget avsnitt. Eller så letar ni upp ett exemplar av Philippe Collins roman The Bartender of Ritz som återger hans berättelse. Men nog om historia, tillbaka till drinken. Det återstår ju att smaka då. Det här är en höjdare. Den är riktigt fräsch. Det är citronen som gör det mesta av jobbet. Apelsinjuicen finns där men skulle nog kunna skippas tror jag. Den får 5 av 6. Så då återstår det att se hur jag kan förädla den här drinken. Det ska bli spännande. Till nästa gång. Skål och mixa lugnt.